Då är jag precis färdig med tisdagstankar. Och jag måste säga, jag tycker det känns rätt så bra faktiskt. Jag tycker den här veckans tisdagstankar blev riktigt bra. Lite annorlunda, men jag tycker den blir bra. Det ska bli jäkligt skoj att se vad ni följare tyckte om den här tisdagstankar. Det brukar alltid bli lite kommentarer och tankar kring episoderna. Välkomna till dagens tisdagstankar. Jag ska faktiskt in i mitt lilla förråd här och hämta prylar, för jag ska greja i trädgården, tänkte jag. Jag grejar i trädgården hela tiden, men jag tänkte jag skulle greja lite till idag. För det börjar bli jättemycket maskrosor. Och vi har en sån här grej som man tar upp maskrosor med. De är fiskars, de är skitkäcka. Man bara trycker ner den över maskrosen och drar upp. Det dumma med dem är att det blir gärna som ett kraftigt hål efteråt som man måste sätta igen och sådär. Och det är så mycket maskrosor så det blir bara jobbigt till slut. Så jag tänkte jag ska ta gräsklipparen nu och klippa ordentligt. Det går att klippa en gång nu. Jag klippte igår lite, eller i förrgår. Nu ska jag klippa lite idag. Och så ska jag köra kantklipparen och fixa och dona lite. Och så är det fint här när Carola kommer hem ikväll. Det tänkte jag skulle pyssla med några timmar nu. Ta hand om våra fröer som ska vattnas hela tiden. Eftersom det är solsken, de torkar ju väldigt fort de här små burkarna med fröerna i. Men vi kör igång dagens tisdagstankar, tänker jag. Välkomna! Alltså ibland så strular det när man ska göra en sån här grej som jag gör just nu då. Jag vet inte, jag har nog sprungit upp och ner här 5 gånger nu för att få till det så som jag vill få till det. Kaffet är fortfarande varmt i alla fall, det känner jag. En rolig grej, de här muggarna, de är så jäkla fina. Det är någon typ av keramik. Och förra året när vi bodde i Spanien där, vi var ju där rätt så länge, så kunde jag liksom inte dricka kaffe utan att jag fick kaffe till de här muggarna. Men det är inte så här hemma. Jag dricker nästan aldrig kaffe i de här muggarna nu. Utan jag har en annan mugg som jag stortrivs med. Men det var så att där nere i Carolas hus och så som liksom känslan var när du kom in i det här huset, då passade de här muggarna och kaffet på ett helt annat sätt. Då vill man bara ha den här muggen. Men kaffet smakar alltid gott där i. Det gör det faktiskt. Jag skrev ju i inledningen där, jag vet inte om ni såg det, tisdagstankar, motivation. Och det jag tänkte jag skulle prata lite grann om, det är just det här med hur man motiverar sig helt enkelt till exempelvis i mitt fall då hålla på med YouTube. Jag har ju ändå gjort nu alltså en bra bit över 500 episoder. Och jag kan säga att det ligger jättemycket jobb bakom de 500 episoderna. Det är ju flera år. Det är inte alltid jättekul att hålla på med YouTube. Det är liksom ibland så blir det lite som ett måste. Det känns som att man måste. Och då gör man det fastän det kanske inte är så jäkla kul. Men jag måste ändå säga, alltså i stora hela när jag gör YouTube så gör jag det för att jag tycker det är roligt. När vi då pratar om motivation, då är det en del i motivationen hos mig. Det är att jag tycker det är roligt att redigera filmer och sätta ihop det och hela den här biten. Jag tycker inte just att filma är lika roligt. Ofta filmar man under gång så att säga. Du hinner inte tänka speciellt mycket, utan det kan ju vara när du promenerar omkring en storstad eller när du är ute och cyklar och så vidare. Alltså det händer saker hela tiden. Det är inte så att man gör korta avsnitt och planerar varje grej, utan allting händer on the go så att säga. Och då är det inte så mycket att göra med att trycka på avtryckaren och försöka få skärpan där och så prata på då. Det roliga är sen att sitta vid datorn och försöka få ihop det då. Att man tycker det är roligt är en sak. Men sen så ska man ju hitta inspirationen också. Det gör jag lite grann genom att titta på YouTube. Och vi är ju så många som tittar på YouTube. Kom på nyheterna på TV4 för några veckor sedan att nu har YouTube gått om TV. Och det förvånar mig inte en sekund. För att det finns så fruktansvärt mycket content på YouTube.
Mycket, mycket mer än vad det finns på tv. Och du kan själv så att säga välja vad du vill titta på. Du kan hitta det som passar just dig och så vidare. Det här med motivation då. Jag sa till Carola, för jag började titta på, det finns ju en hel del sådana som så att säga flyttar ut i vildmarken och så bygger man upp ett eget hem ute i vildmarken. Du bygger ett litet timmerstockshus och så ska du få till en slags infrastruktur eller på så här, men du ska få till någonting runt omkring ditt hus så att ett liv fungerar där. Och jag vill väl påstå att i mångt och mycket så har det där blivit en YouTube-grej faktiskt. För att de som gör det idag tror jag inte hade gjort det om inte YouTube fanns. Jag tror inte det i alla fall. Tittar man på de kanalerna så det är ett jättestort intresse. Det är ett megastort intresse på den typen av kanaler. Och vi har ju ett exempel och det är ju flera år sedan nu då en svensk tjej gjorde detta i Sverige. Hon byggde inget eget hus men hon flyttade in i ett litet torp, ett gammalt jäkla torp. Och hon gjorde det jäkligt bra. Jonna Jinton heter hon. Sen har det där exploderat lite. Det är många sådana nu. Vart vill jag komma? Jo, men det behövs motivation för att hålla på med YouTube. Och speciellt när man har hållit på några år. Första åren är alltid lite enklare för att i alla fall om man tycker det är roligt, då är det spännande och man kör på så att säga. När det gäller det här då att snickra ihop eller vad ska jag säga, bygga en timmerstuga i vildmarken i Kanada, så tänkte jag kanske också ska göra det. Eller ja, inte bygga en timmerstuga i vildmarken bland björnar och grejer. Det är väl att ta i. Men vi har ju pratat lite om det här med att fasen ska vi börja bo i husbil lite mer än vad vi gjort tidigare. Kanske rent av flytta in, inte heltid men i alla fall halvtid i husbil. Och så skaffa ett mindre boende. Och så tänkte jag jag kanske ska köpa med ett litet halvrisigt torp och så börja snickra på det. Och så blir det en del av YouTube-kanalen då. Det blir ju lite annorlunda än vad det är idag. Ganska mycket annorlunda faktiskt. Kanske att det hade varit ett intresse att man började göra någonting sånt i YouTube-kanalen. Det är i alla fall något som ligger i våra tankar att framöver är kanske hitta ett mindre boende, använda husbilen längre perioder så att säga. Vi får se vad det blir av det. Ni får gärna kommentera vad ni tycker, om ni tycker det låter som ett roligt koncept eller ja, hur ni tänker så att säga. Någon timmerstuga i vildmarken kommer det inte bli i alla fall. Om vi återgår lite till, eller vi backar hem lite, så förra tisdagstankar så gjorde jag ju tiramisu och jag fick en del tips på andra sätt att göra tiramisu och det var någon som skrev att man kunde till exempel använda konjak och det vet jag. Det är säkert spännande. Det har jag gärna tänkt att jag ska prova och även vin då. Sen så fick jag ett förslag på limoncello i tiramisu och det låter faktiskt spännande som katter. Varför? Det är ju för att det är lite citronaktigt då. Och när vi var i Frankrike nu så smakade vi på en fransk citronbakelse, sån här marängbakelse. En gjord med typ lemon curd i. Alltså den var så jäkla god. De finns inte här hemma, jag har inte sett dem någonstans. Och det är en slags fransk citronkaka med maräng uppe på, så det är lemon curd och så är det en hård, krispig botten om man säger så, som en kaka under. De är jättegoda och då tänkte jag tiramisu som smakar citron och limoncello. Jag måste prova det alltså. Jag måste bara prova det. Tack för det tipset, vem det nu var, det kommer jag inte ihåg faktiskt. Flera av er har i och med söndagens episod frågat om det är slut på Europaresan nu på YouTube. Och då kan jag bara säga nej. Inte alls. Jag har så mycket material från Europaresan. För mig handlar det väl mer om att plocka det absolut bästa nu. Och det är svårt att ta bort 70% av materialet och bara använda typ 30%. Det är lite svårt, men jag jobbar på det nu. Jag kommer
fortsätta att lägga ut filmer därifrån. Kanske då varvat med lite svenska, alltså, eller lite mer nutida realtidsepisoder också då. Nu har vi varit ute över Valborg. Nu ska vi ut snart här igen på en liten resa lite österut blir det här i Hälsingland. Eller vi kanske till och med passerar in i något annat län, jag vet inte. Vi får se. Men det kommer mera här från Sverige blandat då med lite från Europaresan. Eller det är mycket kommer bli mycket från Europaresan. Hur har veckan sett ut? Jag håller på och jobbar lite med att skaffa dekaler till husbilen. Vi ska ha våran adress, det är YouTube-adress. Inte allt för stort och inte för litet och så vidare. Och så vill jag ha det på ett speciellt sätt. När det är klart och jag får de dekalerna så ska jag väl filma när jag sätter upp det, tänkte jag. Så det kommer lite om det också. Kanske få till några stickers också som man kan dela ut till följare när vi stöter på dem. Vi stöter på följare jämt när vi är ute nu och det är klart, då kan det vara kul att ge en stickers tycker jag. Som en liten gest kanske, jag vet inte. Men det håller jag på att undersöka också. Ja, innan jag glömmer det så ska jag har ju sagt att jag ska ge ett tips på YouTube-kanal som jag tittar på. Och eftersom vi har pratat om det här med att bygga sin egen bostad ute i vildmarken så halkar jag in på en kanal och den här killen som jag tänkte tipsa om idag, han avancerar ju framåt, det förstår man ju. Hans kanal går bättre och bättre. I början hade han inte så mycket pengar. Sen så har YouTube-kanalen exploderat och han har fått sponsring och så vidare. Och det gör faktiskt att det blir lite intressant. Han får dit en traktor med en frontlastare och grävmaskin där bak, så att han kan ju börja bygga ordentligt där runt sitt hus. Och han kan gräva brunn och han kan fixa och dona mitt ute i vildmarken, kan man väl säga att det är. Rätt vad det är så kommer det en björn och nosar i skogen precis bredvid där han står och så. Så att det är verkligen vildmarken. Gå in och kolla och säg vad ni själva tycker. Jag tycker det är intressant. Den heter Wild Homestead Off-Grid. Och det är i Kanada han håller på. Och han har väl många kombinationer, den här killen, för han jobbar ju precis hela tiden. Jag tror han berättar i något avsnitt att han har varit gift 9 gånger. Det säger nog en del om en person tycker jag. Vi håller ju på och odlar lite här. En grej som inte harmonerar speciellt mycket, det är ju att vara husbilsfantast och samtidigt odla grönsaker och tomater och sånt hemma. Det gror ju något djävulskt, och drar du iväg ett par veckor så måste du se till så någon vattnar, se till så att någon sköter tomatplantorna exempelvis. Annars är det ju i viss mån ganska problematiskt. Då sa Carola så här, vi har ju ett bevattningssystem här. Men jag tror det funkar inte, trodde hon. Hon trodde att eventuellt de här små ventilerna var täta. Nu har jag börjat gå igenom det här. Det är ett sånt här med slang och så sitter det såna här små pluppar på som droppar ut vatten då. Och så är det en sån här liten, oj jäklar, jag åkte vattnet ut på golvet. Och så är det en sån här liten pump som är med solceller på. Och så är det en knapp där du ställer in exakt hur mycket du vill att den ska vattna systemet då. Så det sköter sig helt och hållet själv. Och så är det en liten slang med en sån sugsil som du stoppar ner i en dunke med vatten. Så man får ha en rejäl dunke med vatten. Bevattna det här systemet så som du själv vill ha. Till exempel var 12:e timma eller var 24:e timma, så varje dygn. Eller varannat dygn eller var tredje dygn. Och så väljer man om man vill ha 10, 15 eller 20 minuters bevattning varje gång den vattnar då. Så det här tycker jag är jävligt roligt. Så det här ska jag testa nu. Så det jag håller på med, det går över de här små ventilerna här, eller vad säger man? Som droppar ut vattnet. För att det blir ju kalkbeläggningar och så i dem när man använt dem ett tag. Och då kan de bli täta. Man vill ju ha den här så att den är i solen hela tiden också. Ja, men framförallt är den ju här så att man kan ju inte få den att fånga hela varvet, men vilken maggot jag hittar här!
Kolla den. Den var köttig. Ja, men det här är ju spännande. Det ska bli kul att se om vi lyckas få igång det här ordentligt. Det funkar ju nu. Och så har jag en 25 liter dunk där och den räcker förmodligen inte så länge. Så man skulle ju haft en tunna med vatten i. 200 liters tunna eller någonting. Det hade ju varit kanon. Men det här blir kul. Får se om det blir några tomater. Och vi kan åka iväg med husbilen utan att behöva fundera på bevattning. Det här blir gott. Och här kommer uppskuret kött. Perfekt blev det. Ja, det har ju varit sol och fint väder idag. Så ska jag faktiskt testa en ny öl som jag aldrig har testat förut. Och det är en premiumlager. 5,2%. 18,56 heter den. Säg vad ni tyckte om ni har testat den. Nu ska jag testa den. Ja, den är jätteljus. Och det är så fräscht och gott med ljusa lager när de är kalla. Vad gott det var det här som satt på benet här. Ja, men den var fräsch. De kommer jag att köpa fler av. God. Ja. Den var jättegod. Den passar perfekt till grillat också. Nu snodde, vad heter det, fröken min med. Den var inte bäst i alla fall. Nej, inte speciellt. Den var fräsch tycker jag. Det var ingen sån här äcklig efterbästa. Tack för dagens tisdagstankar. Lite information där om både det ena och det andra. Jag fortsätter att skriva på mina post-it-lappar så får vi se vad det blir nästa vecka. Samtidigt håller jag på och redigerar nästa resa på våran Europaresa. Och vi befinner oss fortfarande i Frankrike och det är alpmiljö och det blir lite snö och det blir kallt som fasen. Vädret förändras helt plötsligt från det att vi har haft 14-15 grader. Så när vi kommer upp en bit och in bland bergen där så blir det helt plötsligt kallt och snö. Väldigt fina områden, så missa inte söndagens episod när den kommer. Ha det nu bra allihopa, så syns vi snart igen. Hej då!